Jag har försökt att åskådliggöra min forskning genom bilden av ett träd. Och om man tittar på den här så ser man en stam och en krona. Och utgångspunkten är alltså egentligen tröst, för det var där jag började. Jag tillhör ju den äldre generationen sjuksköterskor som när jag gick min utbildning på 70-talet så hörde jag aldrig ordet forskning. Men jag ville läsa, jag var intresserad av att vidareutbilda mig och det gjorde jag också, så mycket som fanns på den tiden. Jag heter Åsa Roxberg och jag är professor i omvårdnad. Jag disputerade i april 2005. Tsunamikatastrofen inträffade 2004 i jultid. Och när jag då drabbades liksom alla andra av det här fruktansvärda som hade hänt så noterade jag också att jag aldrig hade hört så mycket om tröst. Och det var ju ett intressant fenomen för mig att vända och vrida på. Var det tröst? Var det inte tröst? Så där och då, 4 månader innan disputation, så tog min vidare forskning faktiskt utformades där. För att få den omedelbara upplevelsen, där vi kunde få det då 2006, det var i tv-intervjuer. Så jag åkte upp till Stockholm och satt på ett litet kontor på SVT och sökte aktivt intervjuer med fokus då på mänskligt lidande kan man säga när man har på plats upplevt tsunamikatastrofen och förlorat åtminstone en närstående. För vad vi behöver förstå det är ju hur lidande ter sig. Alltså vad är det man upplever och vad är det som, om man får tag på det så kan man ju lättare förstå hur man kan lindra lidande, hur man kan bemöta och möta människor i de här krissituationerna. En speciell närvaro som gör att mitt lidande lindras, det är väl vad jag kom fram till i min avhandling. Men samtidigt så upptäckte jag att ju längre jag kom i analyserna desto mer frågor ställdes. Så det går liksom inte riktigt att fånga in trösten och säga gör så här, gör så här, gör så här. Det är ingen manual. Utan trösten på något sätt bara finns där. Och man kan uppleva den i det mest oväntade ögonblick. Jag vill gärna ha doktorander. Jag tycker det är väldigt, väldigt kul att handleda. Och jag tycker det är fantastiskt att få se både den personliga utvecklingen men också naturligtvis den teoretiska utvecklingen. Så är det nästan som osynliga trådar som går här från stammen och ut till de här olika delprojekten som ser människan då fysiskt, psykiskt och socialt med den existentiella hälsan som lins.